Skål! Jag är så mätt! Herregud, det var så gott. Är ni säkra? Ja. Vill du ha mer? Det finns mer ostar. Ja, älskling. Jag tror att de är mätta och belåtna. Ja, men jag bara frågar. Hashtag samtycke. Ja, faktiskt. Ja. Man måste fråga. Fast man kanske inte behöver fråga om maten. Mer vin? Så du är en sån som brukar gissa, Olof? Jag gissar aldrig, jag vet. Oj då, men du. Va? Du är ju faktiskt jätteömsint och försiktig och frågvis och öppen och mjuk. Jag skojade. Och lite undrandes ofta faktiskt. Ja, jag skojar bara. Oj, nu får man inte ens skämta längre. Man får skämta så länge det är kul. Ja, och det var ett skämt. Men jag tyckte det var kul. Jag tyckte du var lite rolig. Du kanske borde bli stand-upare, Olof. Jaha, okej. Så nu får män inte vara roliga längre. Okej, jag fattar. Aj. Vi har vitt också. Vitt, det är gott. Nej men hörni, jag tycker verkligen att det är bra att kvinnorna har börjat liksom komma fram mer och berätta. Me too. Ja, men verkligen. Jag hade bara inte förstått att det var så vanligt. Inte jag heller faktiskt, men det är väl bra att de har börjat prata och nu sker det väl en förändring i samhället. Att, ja älskling, eller? Vad säger du? Nu är det bra att alla kvinnor vågar anmäla. Man vågar väl förhoppningsvis kanske prata om det lite mer, men... Det är väl bra att man liksom vågar kliva fram och göra en anmälan. Man vill kanske bara inte dra den typen av fokus mot sig. Men fokus skulle aldrig hamna på dig, det hamnar väl på honom. Ja, fast vet ni vad, hörni. Skuldfrågan om de här frågorna, den är ju ganska utredd om ni frågar mig. Du har en jättefin skjorta på dig, Kalle. Men det är väldigt viktigt att anmäla, vill jag säga. Alltså folk lär långsamt och visst är den. Det är från Stadsmissionen här nere. Ja, men då kommer det ju aldrig bli någon förändring. Alltså då är vi kvar i samma problem. Jag älskar second hand. Skål hörni. Ja, skål. Skål. Men älskling, du skulle väl berätta om något hände dig? Alltså, jag var på en fest för ett tag sedan med en regissör som var lite creepy, men det är ändå jag som skulle få skit ifall jag skulle anmäla honom. Men gud, en regissör? Som gjorde vad då? Det är det här man vet om kulturbranschen. Nej, men det är ju bara han... vi hade haft kontakt ett tag och mejlat och sådär snackat om ett möte. Och så hade vi bokat ett möte och så sågs vi på den här festen och då var det ändå bara som att han tyckte att jag var så sexig och att han var så attraherad av mig och jag kände ju säkert också det här. Vadå, sa han så? Att han var attraherad av dig? Vad sa han då? Ja, vad sa du? Det låter som ett svin. Ja, verkligen. Alltså, det låter ju lite väl så här, oproffsigt, eller? Men jag försökte väl bara skratta bort det. Sa att jag ville hålla vår relation professionell. Bra. Sen sa jag att jag hade kille. Och då sa han bara att han har ju fru. Vänta, han hade alltså en fru? Men det har ju aldrig stoppat någon. Du kunde väl ha slagit till honom på käften? Jag har aldrig fått ett jobb igen. Men vem är det då? Gud, det kommer jag inte säga. Det är liksom inte att leka med. Men du kan väl säga till mig? Men vadå? Han kan väl inte ta ifrån dig alla jobb? Så kan han väl inte göra, eller? Det är väl ingen som... Olof, Det är jag som behöver honom, inte han som behöver mig. Det är bara me too hit eller dit. Det är fortfarande jag som är i underläge. Ja, han kanske var pangkär. Han kanske blev olyckligt förälskad bara sådär. Han kanske trodde att du raggade på honom. Ja, men sånt kan vara jävligt klurigt det här med signaler liksom. Ja, att samtala är nyckeln till allt. Alltså, vem har inte begått ett misstag egentligen? Eller det misstaget i alla fall. Att man liksom någon gång kliver över gränsen. Eller sin egen gräns i alla fall. Att jag har undrat vid några tillfällen sådär.
vad jag egentligen vill och så hinner man inte riktigt känna efter i stunden och så märker man att man börjar sända ut dubbla signaler och det blir jättesvårt att backa och den andra börjar liksom läsa in grejer och man känner att det då kan tolkas som att man verkligen vill och så blir det ännu svårare att liksom backa eller avbryta eller hitta ett bra sätt, ett naturligt sätt att liksom, eller hur, liksom kvar i kroppen. Jag menar, du har väl avbrutit när du har varit så i en sån situation med mig, eller hur? Ja, nej, men det är klart. Du har aldrig velat göra, eller du har aldrig gjort någonting som du inte velat med mig? Det är inte värre än att det har varit, kanske har varit lite sådär någon gång. Alltså, det är inte värre än det. Lite sådär? Vad menar du? Jag vet inte, du kanske har velat och jag kanske bara har varit lite, eller väldigt trött. Har du sagt ifrån? Har du sagt nej? Jag vet inte, du kanske inte har hört eller så har jag bara inte velat ställa till med en scen. Ställa till med en scen? Vänta nu! Ja. Du måste ju vara tydlig, det har du varit. Ja. När du inte velat göra någonting som jag har velat göra, Ja, men... då har du sagt nej. Ja. Men älskling, det kan vara lite jobbigt. Det kan vara lite jobbigt att säga att, Men hör du hur det här låter? Va? Nu är det så här, nu är det som att du utmålar mig som värsta våldtäktsmannen helt plötsligt. Va? Nej, såklart inte. Jag menar inte alls så. Utan såklart inte. Men du fattar hur fan, så jag har gått över dina gränser. Det är det du sitter och säger. Här håller du på att utmåla mig som en våldtäktsman och sen så... Alltså, hur tror du det känns för mig, va? Nej. Hur tror du det känns för mig att höra massa såna här anklagelser bara höger och vänster? Och hon utmålar mig som värsta psykopaten helt plötsligt. Nej, hallå, älskade du, kom. Nej, sluta, du behöver inte röra mig just nu, okej? Jag har alltså gått över dina gränser, det är det du säger. Jag har gått över dina... jag var bara lite rädd att ställa till en scen. Ja, det fan lyckas med. Vet du vad det är? Jag tror att du har varit med om saker i ditt liv förr i tiden som inte jag har någonting med att göra och nu så får jag det i mitt ansikte. Hallå, nej. Nu glömmer vi det här. Så, vi glömmer det här nu. Fan, är inte så lätt att glömma. Hallå, du. Okej. Det var dumt. Jag menade det inte. Det var det. Så. Självklart har jag inte velat. Nej. Nej. Så klart att jag vill vara med dig. Du hade sagt till annars. Ja. Ja, såklart. Lovar du? Ja, men... Ja, såklart. Här. Ja, hur som helst. Älskling, jag tycker faktiskt att du ska göra en film om den här regissören. Ja, men det är jätteviktigt att sprida sånt här. Ja, då får han ta sitt ansvar. Det vore väl toppen. Han skulle kanske be om ursäkt, säga tack. Tack, förlåt. Här får du alla jobb jag har kunnat erbjuda någonsin. Jag tycker faktiskt det görs för många av såna där arga filmer. Jag tycker du ska göra en film som visar att killar kan vara schyssta också. Ja, typ som mig och Kalle.